Vi på Sysav kan erbjuda er en ny typ av konstruktionsmaterial. Ett material som är precis lika säkert som andra alternativ, mer kostnadseffektivt och som dessutom minskar påverkan på miljön. Materialet kallas för slaggrus och tas fram i Sysavs moderna slaggsorteringsanläggning i Malmö. Låt oss berätta kort hur det fungerar. I vårt avfallskraftvärmeverk tar vi emot och förbränner restavfall från hela regionen. Efter att restavfallet har förbränts och blivit el och värme blir det en liten del kvar. Den delen kallar vi för slagg och den innehåller bland annat glas, porslin, metaller och andra material som inte går att förbränna. I vår slaggsorteringsanläggning sorteras slaggen så att metaller kan föras tillbaka in i kretsloppet. Kvar efter sorteringen blir något vi kallar för slaggrus. Genom att sortera ut metaller och slaggrus som vi kan materialåtervinna sparas stora mängder koldioxid. Slaggrus är ett bra konstruktionsmaterial som har stor potential att ersätta jungfruliga råvaror som exempelvis grus och sand. När vi skulle bygga den ena vägen så byggde vi den rätt så tidigt och la ut den här slaggrusen lite högt för vi räknade med en sättning. När vi skulle asfaltera den så tog vi dit en väghyvel som skulle justera till det här. Men det var så hårt så att vi fick riva det med kältand först översta lagret för att kunna hyvla det. Sen blev det ett jättefint resultat. Jobbat med ett nytt material i den här branschen kan ju vara lite svårt för man är lite traditionellt hur man arbetar och man bygger upp det och alltihopa. Men ju mer jag har jobbat med det desto mer positiv har jag blivit och använder det gärna igen. Slaggruset är ett återvunnet material och utgör på så sätt en viktig grund för vägen till en cirkulär ekonomi. Förutom miljöaspekten är det ett material som får med sig många andra fördelar. Det är lika tryggt och smidigt att använda som exempelvis makadam. Men det väger mindre och produceras här i regionen, vilket minskar transporter och därmed också koldioxidutsläppen. Genom att välja slaggrus väljer ni ett hållbart material som kostar mindre, både för er och för vår miljö. Hör av er till oss på Sysav så berättar vi mer.